Hej och välkomna till Multimediabyrån. Jag heter Mikael Liselov och tänker ta med er på en liten rundtur här på Multimediabyrån. Och visa på alla de resurser som finns för att ge dig lite idéer och inspiration att jobba med multimedia i skolan. Som du ser här så är Multimediabyrån uppdelad i tre delar. Caféet, våra ljud- och bildarkiv och idébanken. Jag tror vi ska starta med att gå på ett café. Där kan du börja med att läsa vår multimediatidning som produceras av Ljud och Bild skolan i Varberg och deras elever. Här finns mycket fina artiklar om multimedia, både teknik och pedagogik. Hittar du någon bra artikel så är det väldigt enkelt att skicka den till en kompis via e-mail. Här på kaféet finns också en radiostation, lokalradion. Där det är elever som producerar små lokala radioreportage som man sedan sänder globalt här på internet. Temat nu under våren är stora och små händelser under 1900-talet. Så gör ni några intervjuer och jobbar ni med radio på skolan så skicka in era kassetter eller digitala filer till Tommy här som ansvarar för lokalradion. På kaféet finns också en CD-ROM-cirkel. Det är 7 lärare i Göteborg som träffas på kommunens AV-central och diskuterar CD-ROM-läromedel. De kommenterar här på Multimediabyråns sida vad de tycker om CD-ROM-läromedlen och varför inte starta en egen CD-ROM-cirkel på er skola eller på en AV-central och diskutera lite mer om hur man kan jobba med de nya läromedlen i undervisningen. Vi går vidare till våra arkiv. Vi har ju ett stort bildarkiv med 10 000 bilder som du fritt kan använda i undervisningen. Här i vårt ljudarkiv finns också ljudfiler, 500 megabyte ljudfiler som du kan använda till multimediaproduktion eller annat kreativt arbete. Våra ljud- och bildarkiv vill vi också ska växa med din hjälp. Gå till dina bidrag och skicka upp bilder och ljud till oss. Du kanske har varit ute på en skolresa och tagit bra bilder som du vill sprida. Då kan du skicka upp dem till vårt bildarkiv för publicering så att de blir tillgängliga för lite fler ute i landet. Just nu behöver vi små jinglar, musiksnuttar, som vi skulle vara väldigt glada om du skickade upp till vårt ljudarkiv. Idébanken. Här finns en hel del spännande saker. Det är en massa spännande människor som jobbar runt om i landet, på skolor, på högskolor, på kommunala resurscentrum med mera. De berättar här hur de jobbar med multimedia i skolan. Och du kan till exempel gå till Håkans bildverkstad. Här berättar Håkan hur hans elever jobbar med leranimationer och skapar det med hjälp av videokamera och digitaliseringskort. Du kan också få tips om hur man jobbar med bildbehandling i datorn här hos Håkan. På idébanken finns också Evas sagoverkstad. Där beskriver Eva i en liten projektdagbok hur hon och hennes elever, 6-8-åriga elever, har skapat multimediasagor med ett program som heter KidPix. Thomas, som är multimedialärare på Katrinlundsgymnasiet i Göteborg, han har faktiskt producerat en hel lärarhandledning till dig som ska hålla kurs i multimedia. Det finns väldigt mycket matnyttigt här hos Thomas i hans kurs som heter Starta multimediakurs. En del material ligger faktiskt som trycksaker här och gör sig bäst genom att du skriver ut det på en skrivare. Så gör det. På idébanken finns också Pekkas primörer. Du som tycker det tar lite för lång tid det här med att göra multimedia, få hjälp här utav Pekka. Det finns korta kurser i hur man jobbar med bildbehandling och ljudbehandling. Och så Pekkas fantastiska multimediabyrograf. Där kan eleverna med en gång göra små multimediala trebildsberättelser. Och det bästa av alltihop, ni kan ta hem det från multimediabyrån till er skola och distribuera det på diskett. Helt gratis. Gör det. Sen har vi Kjell Wiremark som presenterade sin projektdagbok hur hans elever har gjort en CD-ROM-skiva om stormaktstiden. Här ser du en teckning från deras produktion. Några av våra redaktörer de jobbar med att ta fram interaktiva kurser. Eva, Kjell, Håkan och Marie. De kommer ta fram kurser i bild- och författarprogram som PaintShop Pro, Multimedia Lab, HyperStudio och KidPix. Och de här kurserna kommer bli klara till hösten och vi kommer presentera dem på den stora mässan på Älvsjö, Links 98, den 26, 27, 28 oktober.
Här under Idébanken kan du också gå andra VIT-kurser. Skolverket har ju tecknat ett avtal så att du som vill träna inför till exempel det europeiska datakörkortet kan gå en kurs här och lära dig grunderna i Word, PowerPoint och Excel. Och sen kör upp kanske hos någon auktoriserad körkortsinstans då. Det kan vara en gymnasieskola, en komvuxutbildning eller ett studieförbund där man kan ta de här körkorten. De är mycket interaktiva de här kurserna och du går framåt helt i din egen takt med hjälp av en lärare. Och det bästa av alltihop är att det fungerar lika bra på ett 28-8-modem som på en snabb lina. Ta dig till Idébankens kursavsnitt och pröva på den här kursen. Det är helt gratis. Har du nu några frågor kring multimedia och hur man skapar en multimedia i skolan så kan du gå till Majas frågelåda. Där försöker våra redaktörer svara på dina frågor om man jobbar med pedagogiskt med multimedia i skolan. Om du tittar på våra artiklar här på Multimediabyrån så ser du att det finns en liten penna överallt. Varje stycke har en liten penna. Den pennan är faktiskt till för dig för att du ska kunna tycka till lite grann om vad du läser här. Du kanske har en annan åsikt om det du läser. Du kanske har andra erfarenheter. Eller det kanske är någonting som du vill bidra med. Då ska du klicka på den pennan, starta en diskussion och tycka till om det här materialet som du läser. Det bästa med Multimediabyrån är att du själv kan skapa på vårt projekthotell. Det är faktiskt en mycket spännande möjlighet för dig som elev eller lärare att få ett rum på Multimediabyrån och starta en egen webbsida. Det kan vara en radiostation, det kan vara ett galleri eller en distansutbildning. Det vi ger på projekthotellet är att vi ger dig både ett rum och verktyg för att producera så här på distans. Förresten så är faktiskt hela Multimediabyrån som du ser idag producerad på distans med hjälp av det här verktyget. Alltså våra medarbetare sitter runt om i hela landet och producerar hemifrån. Så här går det till. Du har anmält dig till receptionen att du vill ha ett eget rum. Då får du ett lösenord och ditt lösenord är det då nyckeln till projekthotellets rum. När du går in i rummet så kommer det fram två verktygsikoner. Klicka på nytt stycke och välj en mall för hur du vill att din sida ska se ut. Om den ska innehålla text och bild och något multimedialt spännande. En ljudfil, en bildfil, en film eller något annat. Sen skriver du in din text i textfältet och en rubrik i rubrikfältet. Du hämtar allt ditt material, dina multimediafiler, ljud, bild, animationer från din egen dator och sen skickar du upp det till rummets filarkiv. Det vill säga att du får alltså ett helt eget filarkiv på Multimediabyrån där du lagrar dina filer som du behöver för att producera din webbsida eller din kurs. Det fina är att du kan också låta dina medarbetare vara med och jobba samtidigt här. De kan alltså få nyckel till ditt rum så att ni är flera som är igång och producerar tillsammans. När ni är klara med webbsidan och vill att alla ska se den så klickar ni på publicera. Sen är det bara att njuta av det färdiga resultatet och sprida adressen till den här nya radiostationen som ni kanske har skapat på distans. Svårare än så är det inte. Om du nu går till vår första sida och trycker på informationsknappen där så kommer du till en mycket viktig sida där du får information om vad som krävs här på Multimediabyrån. Där berättar vi vilka plugin du behöver, alltså de här små miniprogrammen som behövs för att Multimediabyrån ska fungera så bra som möjligt. Du behöver ha Real Audio eller Player för att kunna lyssna och gärna Acrobat Reader som är en program för att ta ut texter till exempel som Thomas har på sin multimediakurs. Och på vissa ställen så är det faktiskt så att det krävs också en Shockwave-plugin. Framförallt hos Pekka och hans primörer. Här på informationssidan kommer vi också att presentera de trycksaker som vi tar fram för att stödja dig i ditt arbete med multimedia i skolan. De kommer att ligga här i PDF-format. Så det är bara för dig att ta hem dem och skriva ut dem och använda dem helt fritt. Vi är många på Multimediabyrån som jobbar just nu men vi söker hela tiden nya redaktörer som har spännande erfarenheter och saker som ni vill säga. Skriva artiklar, starta kurser. Så är du intresserad av att vara med och jobba i Multimediabyrån så mejla till mig så träffas vi. Hej så länge.